pojken mittemellan. Mittemellan pojken som för allt är om är mittemellan. Det var en gång 3 pojkar som bodde i en liten kuststad vid havet. Varje dag lekte de tillsammans och varje dag blev de osams. Men det var inte alla de 3 pojkarna som blev osams, utan bara 2 av dem. Den 3:e pojken fick därför alltid medla. Det kanske inte spelar så stor roll. Båda ni kanske har rätt. Denna gång hade du rätt, men nästa gång kanske du har rätt. Var meningar som man ofta använde. Vad grälen kunde handla om, ofta gällde det vad. Om skutan som närmade sig horisonten skulle vara blå eller röd. Om den gamla fiskaren skulle vara nöjd eller missnöjd med sin fisketur. Eller om den lilla fågeln som flög högt uppe på himlen skulle sätta sig på en klippa i havet eller på en av masterna. Den 3:e pojken var aldrig med i vadslagningen. Han sa det alltid: det spelar inte så stor roll. Gissa ni? Tiden gick i kuststaden, men det mesta blev sig likt. Den 3:e pojken var aldrig med och gissade. Anledningarna till detta var 3. För det första så visste han att det behövdes en medlare för att bevara friden i staden. Men de sista 2 skälen hade med rädsla att göra. Tänk om man skulle bli osams med någon av dem. Det skulle inte någon bli gladare av. Den 3:e och den kanske viktigaste anledningen var att han var rädd för att göra något fel. Om han aldrig gjorde eller försökte vinna någonting skulle han heller aldrig förlora. Just därför var det alltid bara 2 pojkar som tävlade mot varandra, och just därför blev han kallad för pojken mittemellan. Pojken mittemellan kände att ingenting spelade någon roll, och just därför blev han inte heller glad för någonting. Det spelade ingen roll om solen sken eller om det regnade utanför hans fönster. Det spelade ingen roll om maten han åt var kryddad eller smaklös. Det spelade inte heller någon roll om han låg i sin säng hela dagen istället för att jobba. Därför låg han mest i sin säng och tittade ut genom sitt fönster. Men en dag var pojken mittemellan ute och gick i skogen som låg utanför staden. Skogen var mycket stor. Den var faktiskt så stor att ingen i hela landet visste hur stor den var. Ingen hade nämligen klarat av att komma fram till den andra sidan. Kort efter att pojken hade gått in i skogen ställdes han för sitt första val. Ska jag ta vänster eller höger i korsningen? Funderade pojken. Det spelar ingen roll, tänkte pojken och valde höger. Andra gången valde han vänster. Aldrig memorerade han vilket, och efter en stund så var han vilse. Det spelar ingen roll att jag är vilse, tänkte pojken mittemellan. Jag är inte trött, jag är inte hungrig och inte heller har jag någon tid att passa. Därför fortsatte han att gå allt djupare in i skogen. Ibland gick han vänster och ibland gick han höger. Många korsningar senare var pojken mittemellan djupt in i skogen. Nu är jag faktiskt både trött och hungrig, tänkte han. Men vad är det där? En skadad fågel. Han skyndade sig fram till fågeln. Stackars dig, din ena vinge är skadad, sade han. Sedan hörde pojken en röst. Hej på dig du! Det var fågeln som pratade. Drömmer jag? Undrar pojken mittemellan och nöp sig i armen. Jag är hungrig. Har du någon mat? Frågade fågeln. Hungrig?
Mat? En pratande fågel? Vem är du egentligen? Frågade pojken mittemellan. Jag är en fågel som behöver mat. Så ta mig till staden så fort du kan. Sade fågeln. Pojken mittemellan befann sig alltså djupt inne i den stora skogen med en hungrig, talande och skadad fågel. Och värre var att han var vilse. Tidigare hade detta inte spelat någon roll. Men nu när han hade en skadad fågel som han var tvungen att hjälpa spelade det faktiskt någon roll. Skulle han ta vänster eller höger vid nästa korsning? Pojken mittemellan satt på sin stubbe djupt inne i skogen och suckade uppgivet. Du, bekymra dig inte. Titta uppåt. Sade fågeln. Och det gjorde pojken mittemellan. Han tittade uppåt och där mellan trädtopparna fick han se ett flock fåglar. Fåglarna skrek vänster, vänster. Pojken mittemellan gick då vänster i nästa korsning. I korsningen därpå ropade fåglarna höger, höger. Även denna gång gjorde pojken mittemellan som de sa. Fåglarna som kunde se hela skogen ovanifrån ledde pojken i alla korsningar och under hela vandringen sade fågeln en och samma mening. Du, bekymra dig inte. Titta uppåt. Vänster, vänster, skrek fåglarna en sista gång. Ni är ute! Pojken mittemellan ropade tillbaka och tackade. Tack fåglar, tack! Tacka inte oss, det är vi som ska tacka. Tacka inte oss, det är vi som ska tacka. Fick han till svar. Pojken mittemellan var ute ur skogen och fågeln låg och sov i hans händer. Det sista han hade sagt innan han hade somnat var Titta uppåt. nu behövde fågeln snabbt någonting att äta. Pojken mittemellan sprang mot stadens bageri och när han hade kommit fram drog han upp dörren. Är det någon som har en brödbit åt min fågel? Ropade pojken mittemellan. Folket runt borden inne i bageriet tittade förvånat på varandra för att sedan brista ut i skratt. En brödbit åt en liten fågel? Köp något själv. Jag tänker då inte ge bort mitt bröd åt en liten fågel. Ropade stadens fina herrar. Men det kan jag. Sa en ljus röst. Pojken mittemellan vände sig om. Där fick han se en flicka och på hennes fat låg en färsk bakelse. Här, mata din fågel med den här. Sade flickan. Pojken mittemellan tog lite av bakelsen på en sked och pressade in den i fågelns näbb. Men det hjälpte inte. Försök med lite saft. Sade flickan och räckte fram sin kopp. Fågelns näbb doppades i koppen och plötsligt hördes det litet hostande. Försöker du dränka mig? Hostade fågeln som äntligen hade fått tillbaka medvetandet. God bakelse och smarrig saft. Det finns värre medicin. Men nu måste vi till doktorn. Väl hos doktorn visade sig skadan inte vara särskilt allvarlig. Den ena vingen var bruten, men med vila skulle den läkas ihop och fågeln lämnade doktorn med en linda runt den ena vingen. Något flygande skulle det dock inte bli under den närmaste tiden. Men sen skulle fågeln få kunna flyga igen. Pojken mittemellan lade fågeln på en liten madrass bredvid sängen och varje dag tittade han till den. Veckorna passerade i en väldig fart och till slut var fågeln så frisk att den kunde flyga igen. Pojken mittemellan vinkade hej då till fågeln och när han var halvvägs till himlen tappade den en fjäder som pojken behöll. Sedan flög fågeln allt högre och till slut såg man inte den längre. För pojken innebar detta att han var ensam igen. Men helt ensam var han inte. Han hade ju de andra två pojkarna att leka med och det mesta blev som det hade varit. Men inte allt. Nu när de tre pojkarna satt vid kajens kant och blickade ut över havet var det alltid 3 pojkar istället för 2 som var med och gissade. Skulle skutan i horisonten vara blå, röd eller grön? Skulle den gamla fiskaren vara nöjd, missnöjd eller halvnöjd med sin fisketur? Och skulle den lilla fågeln som flög högt uppe på himlen sätta sig på en klippa i havet eller på en av masterna eller på... Pojken mittemellan kom nu med ett eget alternativ. Jag tror den kommer sätta sig på min hand, sade han. De andra 2 pojkarna tittade undrande på varandra
medan pojken mittemellan sträckte upp ena armen mot skyn. Pojkarna väntade och efter ett tag flög den lilla fågeln allt lägre. Den passerade klippan och båtarna och fortsatte in mot stranden där pojken mittemellan stod och väntade. Sedan kom fågeln ner och satte sig rakt på pojken mittemellans hand. Som en skänk från ovan. Sade förvånat en av pojkarna. Som en skänk från ovan? Ja, den här fågeln är verkligen som en skänk från ovan, låg pojken mittemellan och tittade på fågeln. Skönt att du är tillbaka, viskade han. Skönt att vara tillbaka. Svarade fågeln. Tiden gick i kuststaden och livet gick sin gilla gång. De 3 pojkarna fortsatte att gissa. Och varje gång de tävlade var alla de 3 pojkarna med. Om pojken mittemellan någon gång berättade historien om fågeln för de andra pojkarna? Nej, det gjorde han inte. Detta fick bli hans och fågelns alldeles egna hemlighet. Fågeln var en skänk från ovan. Den minsta blev den största gåvan.